Mina damer och herrar, detta är Sakis och välkomna till denna Lost City of Tolvir Heroic genomgång. Adsen här i början, de här är väldigt lätta. Ni kan välja att gå till höger eller vänster. Sen kommer ni att komma på ett antal packs med lite olika mods. CC'a ner så mycket ni bara kan och ta dem helst en och en. Klarar ni av att ta dem fler så visst. Men att CC'a hjälper väldigt här. Oathsworn Captain gör en earthquake på backen och de stunnar även folk. Och ibland har de en irriterande vana att stunna folk när man står i earthquaken. Så var med på detta. Ett litet tips när det kommer till CC är att faktiskt CC så mycket det går, även om ni inte behöver det rent skademässigt. Detta sparar faktiskt healer mana och det gör att ni behöver inte pausa lika ofta för mana breaks. Första bossen här, han kommer att fylla marken med minor. Springer ni över dessa kommer de att detonera, så gör inte det. Han kommer även att detonera dem med jämna mellanrum. Nästa grej han gör är Shockwave. Som ni ser så börjar det grusa sig i ett kryss under honom. Stå inte dessa. Just denna animationen blev fin. Jag blev inte träffad här, men den blir lite konstig. Vi kommer få se på en annan Shockwave hur det ska se ut. Och det sista han gör är att han får för sig att kasta in någon i väggen. Så han väljer någon, springer till honom, plockar upp honom och dyngar in honom i väggen helt enkelt. Och tar massa skador. Ni ser här att dessa minorna som får stora gula ringar runt sig, det är de som är på väg att detonera. Här ser ni ett exempel på en shockwave i det öppna. Bara ställa sig vid sidan så här och så blir man inte träffad. Tanken, du måste flytta på bossen hela tiden när det kommer minor, så håll koll på det. För healen gäller att du måste vara på hugget och se till att du har att du kan heala tanken när han springer runt pelar och så vidare. Tanken hinner inte vänta på dig, utan du måste vara på hugget helt enkelt. Nästa uppsättning adds består av Brutes, Scouts och Firebreathers. Firebreathers är de jobbigaste, för de confusa. Sen är Brutes, de slår hårt och springer långsamt, så de är jättebra att kajta. Scouts gör inget nämnvärt. Lockmo, det här är den första delen av den här bossstriden. Han kommer att spåna massa krokodiler extra. Så se till att döda dessa. För de ger sig på lite olika folk. De går att tanka. Sen kommer Aug att komma fram här och han kommer göra lite irriterande saker. Antingen så kommer han att kasta en debuff på folk som minskar hasten. Eller så kommer han att whirlwinda mot en person. Som ni ser här. Där. Stå inte detta. Det går alldeles utmärkt att kajta.
Lockmore har även en rage som ni ser här som går att dispellas och plocka bort den så fort det går. Vi kommer att få en paus här emellan. Au kommer komma fram och ställa sig där. Sen är ju på honom. Han har också en rage. Så det spelar denna med om ni har en klass som kan göra det. Han kommer göra en whirlwind. Som han kommer att springa åt en person. Denna personen måste kajta honom naturligtvis. Och spring inte in i någon annan spelare när ni kajtar. Och det är hur Aug-fighten går till. Väldigt simpel. Nästa uppsättning ads gäller samma sak som förut. CC så mycket det bara går. De ni ska ha extra koll på är Theurgists. De gör mycket skada. Skulle ni ha upp dem så se till att interrupta det de gör. Darkcasters. Inte så farliga faktiskt. Som ni ser här var jag tvungen att pulla en mob som var väldigt nära de andra CC-are. Ett litet tips är att vända ryggen emot de andra CC-are då, så man inte träffar med cleaves och sånt. Nästa boss här är två fasboss. Första fasen, tankens bank. Kan man väl säga. Han kommer göra 50 lashings. Då slår han hårdare så tanken drar en kolan eller någonting för att hjälpa till. Han kommer även göra en solstråle som ni ser i bakgrunden där. Står inte denna. Det kommer att finnas en fågel här, en eldfågel. Den måste kajtas och dödas. Det räcker med att sätta en DPS på detta, en ranged. När fågeln är död så kommer den att åka ner i ett ägg. Ägget börjar på 0 HP och går uppåt. När ägget är full HP så kommer fågeln att spåna igen och då måste den kajtas igen. Vid 50% här så kommer han att gå in i fas 2. Han kommer dra alla till sig in i denna ljusstrålen. Vi kommer in i Twilight Realmen. Här kommer en ny fågel att spåna. Denna ska tanken kajta. Eller kajta och kajta tanken. Denna fasen slutar när ni har dödat denna fågel. Han kommer att dra en soul fragment ifrån någon. Skulle denna soul fragment komma fram till fågeln så får han en 20% damage buff. Så se till att döda dessa soul fragments omgående. Och skulle soul fragmenten spåna nära fågeln så måste tanken flytta på fågeln. När fågeln är död så blir man tillbakadragen och det är fas 1 igen. 50 lashings, försök att dra en kona eller någonting i den stilen om det behövs. Stå inte i solstrålen. Och kajta eldfågeln.
sista bossen här. Två faser. Första fasen kan ni inte skada honom. Utan första fasen dödar ni adds. Jag tror det blir 5 eller 6 adds innan ni kan börja döda bossen. Det gör ingenting om tanken faktiskt slår lite snabbt på bossen innan han slänger upp sköld. För att få ett litet försprång. Som ni ser så kom det ett litet åskväder här på platån. Stor intresse. Innan fas 2 börjar här nu så se till att vara så nära mitten som möjligt för att ni kommer att bli tillbakakastade så här. Och det är faktiskt möjligt att bli avkastad från plattformen. Skulle man bli det så kan man hoppa upp igen med tornadosarna som man flyger upp med. Men det går faktiskt att hamna i positioner där man inte kan komma upp. Man kommer här under hela fas 2 att spåna adds. Addsen har prioritet. Döda dem så fort som det bara går. Se också till att undvika stormsen här. Återigen, håll er borta från sånt. Som ni ser här så kastar han en bild som heter Absorb Storms. Den gör att han får en buff på sig själv som gör AOE-skada på hela gruppen. Jag hoppas det här har varit hjälpsamt. Tack för att ni tittade. Glöm inte att följa mig på Twitter @deusakis. Ha en bra dag.